Marie på morgonen, söndag den 15 juni. Marie vaknar glad på söndagsmorgonen. Det är ett underbart väder. Solen strålar och himlen är blå. Härligt! Idag ska hon träffa Mårten. Hon äter frukost, läser tidningen och lyssnar på radion. Hon har gott om tid. När hon har druckit upp sitt morgonkaffe går hon ut i badrummet och gör sig i ordning. Hon tvättar håret. Hon vill vara så snygg som möjligt när hon träffar Mårten. Hon är ju inte vacker, men hon kan i alla fall vara fräsch och nytvättad i håret. Och hon ser i spegeln att hon har glada ögon. Så börjar hon göra i ordning smörgåsarna. Det är roligt, tycker hon. Hon bakade bröd igår. Både småfranska och en sockerkaka. Hon brer smör på franskbröden. Så lägger hon på skinka och tomater på varsin franskhalva. På de andra halvorna lägger hon leverpastej och gurka. Några halvor med ost och paprika gör hon också. Hon vet ju inte hur många smörgåsar Mårten vill ha. Så skär hon några skivor av sockerkakan. Sen packar hon in allt i gladpack och sen i plastpåsar. Sådär, nu är matsäcken klar. Medan hon pysslar i köket har hon radion på. Hon lyssnar till Melodikrysset. Hon gnolar till de melodier hon känner igen. Hon känner sig så glad och full av förväntan. Det var så länge sedan något så här roligt hände henne. Matsäcken lägger hon i sin lilla ryggsäck. Där lägger hon också sin baddräkt och en handduk. Hon stoppar också ner en tröja. Det är ju inte säkert att solen skiner hela dagen. Så där ja. Nu ska hon bara klä på sig. Så är hon klar sen. Marie har lite svårt att bestämma sig för vad hon ska ta på sig. Hon vill vara snygg, men hon vill inte vara för fin. För de ska ju gå i skogen. Hon tar långbyxor och hon tar gymnastikskor på fötterna. Men hon tar sin nya fina blus på sig. Den passar bra till långbyxor också. Kanske skulle hon spara den till att vara fin i. Men hon vill ju vara fin för Mårten idag. Ja, hon tar sin nya blus. Den behöver ju inte bli förstörd för att hon har den i skogen. Hon vill inte måla sig. Det tycker hon inte passar på sportpromenad. Men hon sätter på sig lite läppstift i alla fall. Och så borstar hon håret så det glänser.
Så där, nu är hon nöjd. Bättre kan det faktiskt inte bli. Nu blir det strax lagom att gå till tunnelbanan. Hon tar på sig sin tunna sommarjacka. Hon känner efter i fickorna. Ja, där ligger nycklarna till ytterdörren. Men där ligger inte månadskortet till tunnelbanan. Var ligger det då? Om det inte ligger i fickan så ska det ligga på byrån i hallen. Men det gör inte det. Marie börjar leta efter kortet. Hjälp! Nu har hon bråttom. Hon kommer att missa tunnelbanan. Nästa går om 12 minuter. Då kommer hon lite för sent till slussen. Men det kan hon inte göra något åt. Hon hittar inte kortet. Det finns bara inte. Inte i fickorna, inte på byrån eller bänken i hallen, inte i handväskan. Nej, nu kan hon inte leta längre. Hon måste hinna med nästa tunnelbana. Hon får strunta i kortet och betala för resan in till slussen. Det kan inte hjälpas. Fast det är väldigt retfullt. Hon har ju betalat för alla resor när hon köpte kortet. Och det är faktiskt ganska dyrt. Hon tar sin portmonnä ur ryggsäcken och ser efter hur mycket pengar hon har där. Det är bara några kronor. Det räcker inte till biljetten in till stan. Plånboken är tom, det vet hon. Hon köpte skinka och leverpastej igår för sina sista tior. Och hon har inte tagit ut några pengar, för hon trodde inte att hon skulle behöva några pengar idag. Hon letar i alla fickor och i en burk i köket, där det ibland ligger småpengar. Men allt hon hittar är några 10-öringar. I botten på handväskan ligger faktiskt 1 krona, men det räcker i alla fall inte. Nu har hon verkligen bråttom. Marie börjar bli riktigt nervös. Hon får lov att ta bankomaten på vägen till tunnelbanan. Hon tar sitt bankomatkort ur handväskan och stoppar det i jackfickan. Så tar hon ryggsäcken i handen, låser dörren och börjar springa mot centrum. När hon kommer fram till bankomaten ser hon att det är röd text på skylten. Bankomaten är stängd. Typiskt! Nu går snart nästa tunnelbana också. Hon kommer att komma jättemycket för sent. Hoppas att han väntar. Men vad ska hon göra? Hur ska hon få pengar till resan in till stan? Grannfrun. Hon kan ringa på hos sin grannfru. Marie kan säkert få låna en 10 av henne. Marie springer hem igen. Tur att det är så nära. Hon springer upp för trapporna och ringer på hos sin granne. Det är tyst där inne. Ingen öppnar. Hon ringer igen.
Nu är hon gråtfärdig. Hon tittar på klockan. Nu går nästa tunnelbana också snart. Även om hon får tag på pengar nu, så är det nog ingen idé att åka. Han har redan väntat i 10 minuter nu. Hon skulle komma nästan en hel timme för sent. Och ännu har hon inga pengar till resan. Sakta tar hon sin ryggsäck och går ner en trappa till sin egen dörr. Hon låser upp och går in. Hon stänger dörren bakom sig. Sen bara står hon där. Hon lutar sig mot dörren och tårarna börjar rinna. Förbaskade kort! Var har hon gjort av det? Hon måste ha tappat det. Det är mycket pengar, men det är också en helt förstörd dag. En alldeles särskild dag som hon väntade sig så mycket av. Och varför har hon inga pengar? Hon brukar alltid ha några slantar i portmonnän eller i plånboken. Hur kunde allt bli så fel? Varför skulle hon ha sån otur just idag? Långsamt tar hon av sig jackan och hänger den på en krok i hallen. Så sparkar hon av sig gymnastikskorna. Allt är förstört. Hon sätter sig vid köksbordet. Hon lutar huvudet i händerna och hon gråter. Ja, hon behöver i alla fall inga pengar till mat idag. Hon kan äta upp matsäcken som hon och Mårten skulle ha ätit i skogen. När hon tänker på det gråter hon ännu mera. Hon är så besviken. Och hon är förstås väldigt arg på sig själv. Hon tänker på Mårten som har stått och väntat. Hon undrar om han är arg eller besviken. Hon undrar vad han tänker. Hon tänker också på att hon måste köpa ett nytt månadskort. Hur ska hon få sina pengar att räcka till det? Hon har inte så mycket pengar kvar på banken för den här månaden. Allt är verkligen hopplöst. Det här som skulle bli en sån fin dag. Då smäller det till i brevlådan i dörren. Ett vitt kuvert ramlar ner på dörrmattan. Marie tar upp kuvertet och öppnar det. Där ligger hennes månadskort. Där ligger också en liten lapp. På den står det: "Det här är väl ditt månadskort? Vår son hittade det i hissen igår, men han glömde att säga till oss då. Hoppas du inte har behövt kortet idag på morgonen. Vänliga hälsningar Olsson, 3 trappor. Marie vet inte om hon ska skratta eller gråta. Jo, visst behövde hon kortet idag på morgonen. Nu är det för sent.